Jag ska efter bara liksom fylla på den sen. Alice, gå in. Varför då? Därför att jag säger det. In här. Du. Håll det borta från honom, säger jag. Vad är ni på med? Vad är ni på med? Släpp honom! Falke! Släpp honom! Stanna kvar här och visa nu våra lärkrabben. Så tack för att du får bo här. Fan, du kommer aldrig få hans förtroende på det här sättet. Jag vill inte ha hans jävla förtroende. Jag vill att han ska ut härifrån. Du är säker? Ja, absolut. Ja, det saknas en dunk bensin. Jag sa ju det. Det saknas alltså en svart dunk. Ja, vad innehöll den? Ja, bensin till gräsklippan. Det är du säker på? Men det användes inte bensin när kiosken brann. Nej, då vet jag inte. Ja, men jag kan ju kolla igen. Absolut. Det är konstigt. Nej. Du, var det Gunillas förslag att Tommy skulle bo här? Ja, vi börjar nog inse båda två att det inte var någon bra idé. Du var vaken när Tommy gick in på sitt rum. Ja, det kan du stämma. Ringde du några samtal efter det? Nej. Varför frågar du? Rutinfrågor. Vi måste sätta ny bevakning på huset. Varför det? Vi tror att Tommy kan skada dig. Nej. Mm. Varför då? Han kan tro att du var inblandad i kioskbranden. Ja, men det är inte sant. Alltså... Ja? Jag ljög om det där med bensindunken, det är allt. Vad pratar du om? Vad har du ljugit om? Det handlar om mitt föräldrahem, Grilla. Han höll på att förstöra allting. Vad fan skulle jag göra? Alex, var är han någonstans? Alex, han är någonstans... Alex! Fan, stå still. Stanna! Hör upp. Stanna, säger jag! Stanna, för helvete! Tommy, släpp Alex. Stå still. Släpp Alex. Alex! Tommy, tänk dig för. När kom du? Jag åkte aldrig hem. Ja. Hej. Tjena. God morgon. Åh. Tack. Det var ju för fan krig i natt. De har bränt ner varenda valstuga i city. Mm.
Jag tror inte att det var något politiskt ställningstagande. Jag försökte nog bara tutta eld på allt som gick och bränna ner. Jävla idioter. Så kör de svarta feta rubriker om upploppet och tryckte de ner partiledardebatten i bakvagnen. Mm. Det här tar fokus på valspurten nu. Mm. Kanske just därför. Vad menar du? Så någon vill sabba. Hur har det gått för den här killen förresten? Det är fortfarande kritiskt. Jaha du, så det här är alltså mannen som ska ta oss till valseger? 4 dagar kvar, han ligger och sover. Nej, jag somnar inte. Du sov? Nej. Du sov. Nej. Är det här nyponsoppa? Nej, det här är nyponsoppa, inte det där är gulasch. Här. Tack. Lilja, nya siffror. Och? Vänta, jag hör inte. Säg igen. Det ser bra ut. Härligt. Soffliggarna, vi måste få de sista till valurnorna nu, hörni. Första gångsväljarna. Hon kommer in. Nej, jag pratar med Charlotte. Du, sen vill jag prata med alla partidistrikten också om att göra en drive i förorterna imorgon. Tack. Stämmer den här klockan, eller? Klockan är 1. Ja, då tycker jag vi tar upp lite lunch, hörni. Den är 1. Ja. Ja, på natten. Vi skojar. Vad är det för år? Ja, det är 1982. Vadå, jag tittade på Kristinas klädsel och gjorde en kvalificerad gissning. Bra, äntligen. Ja, jag ringer dig här. Hej. Vad är det med mig? Jag vet inte. Alltså, hur ska jag kunna motivera folk att jobba dygnet runt? Hon uppträder som en satkärring. Och dessutom är hon helt inkonsekvent. Och glömsk. Ja. Ja, hon är väl pressad. Ja, men det är vi allihop. Jo. Alltså, om inte hon klarar pressen nu, hur ska det bli sen? Jag menar, Sveriges första kvinnliga statsminister. Kom igen. Ni har inte råd att sumpa det här. Vadå ni? Det är väl vi? Nej, ni kvinnor. Det är upp till bevis nu. Alltså, vet du att hon pratar om sig själv i tredje person? Tja. Nej. Va? Ja, lägg det här på Meijers bord. Jo. Alltså, vet du vem som mer pratar om sig själv i tredje person? Förutom då Margaret Thatcher. Caligula. Ja. Leo van Himms begravs idag. Vilket säkert gör att hon är lite extra känslig, lite spänd. Det är bara hon och Samuel Roth kvar på den här dödslistan. Ja. Kan okay, vara det. Charlotte. Va? Bilarna väntar. Ja, jag kommer. Vi hörs sen. Ja. Ja. Vi föreslår att Charlotte tar den. Charlotte? Jag. Mm. Anders, jag föreslår det. Det var jag som skulle göra det. Men det är det bästa vi kan komma med i nuläget. Att gå ut med en dementi i pressen, det är ju som öppet mål. Det är bättre för dig också. Då har du chansen att nyansera dig i så pass öppet forum som det är. Och vilka utspel kan vi vänta oss då? Det är bra för oss också om du kan visa väljarna att du kan hålla huvudet kallt i en het debatt. Hon är populär. Det finns många väljare där ute som fortfarande inte har bestämt sig. Se till att vinna några röster åt oss nu. Kommer hon eller kommer hon inte? Meijer har bokat om. Igen? Ja. Ja, det var någon sista minuten grej så att... Men då måste du komma till mig med det direkt, ja, eller hur? Ja, jag fick veta det nu. Jag snackar med Säpo nu så att... Du måste få henne att förstå att hon ska vara på plats. Ja, men hon gör ju så hela tiden så att... Hon måste ju följa schemat. Vi får hjälpas åt, du och jag. Umno Manteg, 41 år. Han är dömd 4 gånger för sexuellt ofredande och minderårig sexuellt utnyttjande och så vidare. Han bor numera i Åkersberga och det är ju inte så långt ifrån. Det kan vara en slump. Ja, eller också inte. Jag avlägger visit. Själv! Gunnar Larsson, polisen. Tyvärr, jag har inte tid. Jag beklagar. Så tar det tid. Du, har du husrannsakan? Jag har kort stubin. Det här kan du bli anmäld för, det vet du. Av dig? Ja. Klä på dig. Varför det? Därför att du ska med till station för ett kort förhör. Du, det ska jag inte alls. Det vet du mycket väl. Så här kan du inte... Du ska med till station, säger jag. Med eller utan din löjliga jävla sidenimitation. Har du förstått vad jag säger? Lugna ner. Du får 3 minuter. Ja, okej. Okay. Snabbare på. Ja. Lepette.
Varför ska ni alltid krångla så jävligt? Vad hette han? Bernt Johansson. Är det han det? Sluta larva. Känner du igen honom? Nej. Och du har aldrig varit i skogarna uppåt Roslagskulla? Jag är inte så mycket för rådjur. Nej, du föredrar småflickor. Känner du igen det här? Nej, det gör jag inte. Jag förstår inte varför jag sitter här överhuvudtaget. Kanske för att du upprepade gånger har blivit dömd för sexuellt utnyttjande av minderåriga. Ja, men det är straff som jag har suttit av och dessutom har jag faktiskt gått i terapi också. Var det därför du smet ifrån mig? För vad då? För att du gått i terapi. There were the Swedes, Christo, Sten and Carl. We like fishing. Fishing, yeah. And in the winter we like skiing. Yeah. So Richard, I want toothpaste and a toothbrush, yeah? Right. A new pair of swim trunks and a new hat. We can take you to a hospital, all right? We can do that. But when you're there, you mustn't tell anybody where this happened, all right? We have to keep our secret. Det går inte. Jag kan inte ge vatten en gång till. Läkaren måste komma hit. He says that we are to bring help here for him. Läkaren måste komma hit. He won't go near the water. Yeah, but I understand that, but we can't bring anybody here. We can't do that. Bring help, you gotta bring help. We can't, Christo. You have to go, or you stay here and take your chances. Anyone disagree? Carl, where is man? Steve? What are you saying? Christo had suffered because we wouldn't let anything spoil our fun. In the perfect beach resort, nothing is allowed to interrupt the pursuit of pleasure. Not even dying.